Jag heter Peter. Jag heter... What the fuck? Okej! Okay. Hur dör du med... Det är inte jag som heter God Jul och kör på Arlstone i alla fall. Nej. Men vadå God Jul? Du lyckas med det. Vilken fan tid. Jo. Var Jakob, ska vi döda honom? Var du mot Jul? Vad fan? Han kanske inte är kristen. Fick en jungle. Men hallå, säg! Go plan B. Oh my god, I'm a little bitch! CT! Info! CT sa jag ju! Du har ju något problem! Jag tror inte du får minst 3 kills. Han är... 2 kills. Minst 2 kills. Ingen med dig. Jag är bättre än han med Deagle. Oj, vad är det du smakar? Kolla! I don't need no weapon! Samma god with the Deagle! Nej, jag vill dö i vattenfilen. Vatten, vatten, vatten! Åh, nej. Men alltså, fan vad de ska gå mid då. Ja, jag vet inte riktigt vad de gör. Men varför går de mid när du går där? Bra att du sa av mig där. Det är jätteviktigt. Ha! Jävlar, ofta fick jag försöka säga. Men va? Det var rakt på huvudet, jag lovar. Fuldra skulle nöjda dig. Men nice! Det är sluta. Jag sa att jag inte var på huvudet. Flick! Oh my god! Very nice! Thank you! Go back in, go back in, go back in! Tell me what the news is like. You only live once. You indeed fucking do. Hey, pusha B! Pusha B! Pusha B! Vad fan? Asså. Fan också. Jag är ju aldrig det jävla dag. Jag stendog. Hallå killar, är du beredda? 1, 2... Kör med typ death rat eller avspråk. Tis. Imponerad. Han försökte nice. Jävlar. Hur fan? Hey guys, it's Austin. Helt lucky, okej Axel. Är det någon runda du ska vinna så är det den här. Jag ber dig. Vill du ens vinna? Ja. Oh. Alltså för helvete. Det där är så äcklig stil alltså. Varför gick han upp där när de hade allting? I like to move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like to move it, move it, I like flash. Nej men, tack, det kanske är. Kom, kom, kom. YOLO. 88! Marcus! Japp! Bra, jag kan inte träffa!